Luita tutkitaan tarkemmin vielä hetkisen kuluttua omalääkärin vastaanotolla, mutta käväistään sitä ennen vielä Ruotsissa. Lahden toisella puolella allergioista pyritään eroon tuomalla maaseutukaupunkiin huopaan käärittynä. Valmistajan mukaan huopa ehkäisee tavallisimpien kotieläin- ja siitepölyallergioiden kehittymistä, jos se otetaan käyttöön lapsen syntymästä saakka. Mutta mitä mieltä alan asiantuntijat ovat allergiahuovasta? Skövdessä syntynyt Anni-tyttö on vähän yli vuoden ikäinen. Annin seurana on syntymästä saakka ollut huopa, jonka tarkoituksena on estää tyttöä sairastumasta tavallisimpiin kotieläin- ja siitepölyallergioihin. Jag tog med mig till sjukhuset när Annie föddes och sen jag använde. Tyckte du om filten i början? Ja, det luktar inte så gott första. Ja. Huopa tuoksahtaa totta puhuen hieman navetalta. Ja se on tarkoituskin, sillä huopaan on kudottu kotieläinten karvoja ja eri kasvien siitepölyä. Hon är mörkare nu och håret gör mycket. Så lik mamma nu så. Det är hennes första levnadsdag som hon är insvept i filten här. Sjukhuset var väldigt nyfikna när Annie var nyfödd och alla undrade och frågade vad det var för en speciell filt. Och vi sa att det är en allergifilt så att de blev väldigt nyfikna. Annin isällä Martinilla oli lapsena monenlaisia allergioita. Framförallt pollen. När den kom efter löven då, så märkte jag ju hur dålig han blev. Det sved i ögonen och kliade och han hade svårt att andas, han hade svårt att få luft. Sen märkte vi ju senare att han tålde inte hund, han tålde inte häst och inte katt. Vi testade ju honom senare och det var, jag tror det var 14 olika saker vi kom fram till som han inte tålde. Omat lapsuuden aikaiset kokemukset saivat Annin vanhemmat kiinnostumaan Ruotsissa markkinoille tulleesta allergiahuovasta. Sitä on myyty muutamia kymmeniä kappaleita. Det var när jag fick reda på det i början så var jag lite tveksam, men sen pratade jag med några stycken, min mamma och min syster, och vi var överens om att vi provar i alla fall. Har du lagt in dem i datorn? Annin isoäiti on ammatiltaan sairaanhoitaja. Hän vertaili Martinin lapsuutta 70-luvulla vastarakennetussa omakotitalossa omaan kasvuympäristöönsä. Pohdinnat saivat hänet suosittelemaan allergiahuopaa poikansa perheelle. Jag tänkte tillbaka på min egen barndom. Jag växte upp på lantbruk och min man också. Vi kom i kontakt med djur väldigt tidigt och tänkte då att kanske att det här kan vara ett alternativ till de barn som inte växer upp med djur. Att de får komma i kontakt med detta på ett tidigt stadium, att det kan vara en hjälp att förebygga allergier. Lasten allergioihin erikoistunut lääkäri Magnus Wikman työskentelee Sakskan lastensairaalassa Tukholmassa. Hän on alan tutkijoiden kanssa yhtä mieltä siitä, että länsimainen elinympäristö ei ole allergioiden välttämisen kannalta nykyisellään paras mahdollinen. Lantbrukarmiljö verkar som det skyddar för allergiutveckling. Och vad är det i lantbrukarmiljön då som skulle kunna ge upphov till det här skyddet? Och det finns faktiskt ingen forskare i hela världen idag som riktigt har det svaret. Är det då uteslutet att filten kan fungera? Nej, det skulle jag inte vilja säga. Det hade varit dumt av mig att påstå någonting sånt. Kansainvälinen tutkimus aikoo piakkoin testata allergiahuovan tyyppistä menetelmää. Allergiaoireita kehittäneet lapset altistetaan muun muassa ruohon ja kissan allergeeneille. Genom att ge dem det här så ska man få immunsystemet att liksom slå om så att man stoppar den här fortsatta allergiutvecklingen. Så alltså, tanken finns, men igen, alltså det är än så länge ingen forskare som har kommit på hur man ska göra det här. Allergiasairaalan lääkäri ei ole valmis suosittelemaan huovan käyttämistä. Hänen mukaansa jotkut lapsista saattavat huovan vuoksi jopa kehittää allergian. Jag tycker att jag helst först skulle vilja se ordentligt bra studier. Dels att man vet hur mycket allergiframkallande ämnen innehåller den här filten. Och kan man under produktionen hålla exakt samma nivå? För det kan ju vara så att innehåller den väldigt lite eller väldigt mycket, så kanske det kan vara skyddande. Noin 30 lasta on tähän mennessä käyttänyt allergiahuopaa. Kukaan heistä ei ole kehittänyt allergioita. Kaksinkertainen allergiahuopa sisältää allergioita aiheuttavia aineksia runsaasti. Det kollar, luktar, det tittar inne, det finns grejer, massor gräv eller hår. Hur tror ni att filten har påverkat Annie, eller har det gjort det?
Vi har inte märkt någonting än, men vi hoppas ju att det har påverkat positivt mot hennes immunförsvar och det här att hon har stärkt det. Asiantuntija suosittelee allergioiden välttämiseksi raskausaikana ja jo sitä ennen hyväksi havaittuja keinoja. Man ska äta precis som vanligt. Man ska äta det som man själv tål och mår bra av. Sen är det en sak som jag verkligen vill trycka på. Det är att helst innan man blir gravid så ska man sluta röka. Ensi viikolla vietetään valtakunnallista allergiaviikkoa ja lisätietoja eri allergioista saa osoitteesta www.allergia.com.